Välkommen till en sprudlande video på min kanal. Ja, premiär ska på den klockan och lämna lite like. Så är ni bäst och ni får inte otur av hela ditt liv. Så ni får inte otur resten av ditt liv. Ja? Nej, hör ni eller? jag vet inte vad du snackar om. Ja. Ja. Hoppas att ni inte hörde det där, för det där var helt scary. Jag pratade om min lilla grej man har. Jag känner att jag har fått en minut snart att prata om att ni inte får otur. Vi ska göra en vlogg idag. Kom nu! Här är Alexandra och Melissa. Här är Melissa. Och här är Alexandra. Han skulle ha en kille. Vi tänkte bara göra en vlogg idag. Och det kanske är konstigt att vi så här bara hoppar in och sen säger bara vi ska vlogga och så. Ja, men vi i alla fall här ska vi bara vlogga liksom. Ja. Och snart är det julafton. Om ni vill kan ni jättegärna skriva i kommentarsfältet vad ni önskar er, så blir det jättekul. Då kommer Melissa Frölich. Ja, men vet du, om ni skriver in vad ni önskar så kanske tomten kollar på min kanal och så kanske de ser. Ja. Det skulle vara jättekul att läsa igenom vad ni önskar er också. Ja. Men prenumerera så får jag 6 prenumeranter istället för bara 5. Ja. Så här gör vi på kvälls. Vi går ner och klockan är... Vi måste gå upp igen för att min pappa och mamma, alla ingen får höra oss, bara vi. Så. Klockan är 7:20. Vad gör vi nu? Nej, nu ska vi gå ner. Klockan är 7:20 på kvällen. Men pappa och mamma får inte höra oss. De vill inte det. Nej, men då går vi in till Alexandras rum då. Yep. Vi ska in i Alexandras rum. Alexandras rum. Och vi ska spela Twelve Mysteries nu. Så vi ska turas om. Så när hon ramlar ner så är det min tur. Och sen när hon ramlar ner så är det min tur. Och sen, nej, det är min och tur. Och sen är det hons. Nej, jag sa det först. Jag får inte spela alls. Ja. Okej. Okay. Du spelar ju ändå. Nej, du måste ju filma på när vi spelar. Ja. Du måste se hur bra är. Hon är då ganska långt upp. Om. Nej. Om. Nej, på riktigt. Kan ni, det är din tur. Nu är det Melissa som kör det här. Hon heter faktiskt Melissa. Hon heter faktiskt... Coolt att du heter Melissa, väldigt coolt. Ja, hon heter egentligen bara Lena. Nej, det är Melissa. Okej, vem bara glömt bort det där? Hon kallas för Lena för Colin. Exakt. Ja, alltså, Colin har fått musikos på att jag ska heta Lena. Hej, Lena! Filmar du när jag spelar? Ja, jag filmar. Okej, bra, för jag är pro. Ja, men varför har du ramlat ner först då? Det är med dog, Nisse. Och får jag? Ja. Hallå? Och det är lite det är min tur nu. Nej, nu följ mig nu. Det är lite smart att ha i det här läget, för det är lite lättare. Det är min tur nu. Han har inte gått på din panna. Då filmar jag. Ja, filma upp på TV:n. Tryck inte så här en nödsignal. Nej. Kan man se mig nu? Ja. Nej, man ser inte dig, man ser TV:n. Och
Jag har väldigt mycket pengar om man tittar här. 4550. Nej, det får bara Alex. På mitt vanliga konto när jag heter Arthur134, där har jag bara typ 25 kronor. Så jag har egentligen inte så mycket kronor. Inte. Colin. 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 Nu tar jag Xbox-dosen här. Är det det? Och lämnar över. Aj! Yeah, jag kler på någonting. Men det sa. Aj! Nu ska jag titta. Nu får jag. Aj, jag kler på. Jag når alla min lilla syster Barbie-väska. Det är min tur att filma upp nu. Här har vi Alex. Exakt. Mm. Alex Pro och hon. Så. Jag visade nyss. 4550 kronor har du. Jag har mer pengar på mitt konto. Aj, aj, baba, baba. Det är fel. Det här kommer inte nog inte bli så bra video. Jätte. Woho! Nej, för det är bara 2 sekunder nu. Och det är bara väldigt långt ner. Nej, vänta. Kolla nu när jag ska klara den här banan. Är det musikning också? Nej, det blir bra så här. Då ser du nog. Emma, Micro, Bassang, Ungala, Hey Waves. Oj. Här. Och nu har barnen som tänker på det. Min tur. Ja. Vi filmar upp här igen då. Och då var det min tur. Jo, hon dog. Är det på riktigt? Ja. Filma på tvn då. Ser de tvn nu? Nu ser de på tvn. Det tar 4 minuter och 5 sekunder. Ja, 4 minuter och 5 sekunder, ja. Vi... Jag kommer klara den när det är min tur igen. Där det låser. Nej, kolla in där. Är det immunity? Ja. Min tur. Ja, men jag tycker att jag vill inte köra med. Jag tycker det är tråkigt lite för kameran att bara titta på det här. Ja. Så vi gör något annat helt enkelt. Ja, får jag min kamera? Ja, men... Vi kan svara på lite frågor som ni har ställt i kommentarsfältet. Fast de har inte gjort det. Jo, jag har sett på en video. Då skrev du en kommentar. Nej, men jag har sett andra på. Så, vi kan ställa den här. Jag har ju inga kommentarer alls. Då ska jag på en video, men vi ställer den där. Så ser man. Då ska jag kolla. Här. Så har okay. Första kommentaren är... Har ni något husdjur? Kommer upp och stanna, men... För första frågan är, har ni något husdjur? Jag har inget husdjur, vi har inget husdjur, men vi har haft 2 hamstrar förut. Jo, jag har en hund. Kokos och snöflinga. Nej, du har inte alls en hund. Jo, hos min pappa. Ja. Haha. Ja, nästa fråga är... Hallå, ska inte du svara på andra djur? Jag har inget djur. Nej. Inte Emma. Eller här. Jo, jag är tusen okay, och nästa fråga är... Ja, det är... Har ni och krig? Land. Nej, jag åker till Kreta. Ja, men jag har inte åkt. Nej, no, inte jag. Jag åker till Kreta. Vilka sporter går ni på? Jag är tredje frågan. Jag går på ballett och ska... Jag ska börja på fotboll i sommar. Jag går på men fotboll. Men frågan var faktiskt, vad gick ni på sport och inte vad ska ni börja på? Jag går på ballett, men ifall ni vill veta vad jag ska börja på, ifall man ska göra det, ska jag börja på konståkning som jag sa nyss. Okej, jag går på fotboll och kanske gymnastik och konståkning. Han går inte på någon sport, men han ska börja på han ska börja på fotboll i sommar som han sa. Och fjärde frågan.
Vad önskar ni? Hur många år är ni? Jag är 7. Jag är 9. 10. Och här har vi en 12. Mm. Hon är 12 år. Ja, och jag är 7 år. Jag går 1. Och jag går 4. 16. Ja. 8 menar jag. Hon tycker att 12 år går 8. Hon går i 6. Och jag går 4. Ja. Ja, då har vi den andra frågan som är: har ni åkt till USA? Nej. Inte jag heller. Kan du fråga? Ja. Nästa fråga som är. Säg 5 av era bästa kompisar. Ni vet inte vem de är. Bara de som tittar på det här. Men 1 så Sabina, hon går i min klass. 2 Thelma. 3 Lova. 4 Emilia. Och 5 Stina. Ja. Mina kompisar. Det är Kevin, Erik och så Kasper, Rasmus och Charlie och Filip. Nej, bara de 5. Ja, men jag har också massor andra kompisar som är bäst. Men jag har men i fall kan jag berätta. Ebbe, August, Fidli, Emilia, Nathalie, Vilma och massor med. Jag tror 6 stycken. Ja. Så hos familja, Fidde, Natta, Ebbe, August. Och Klara. Men de tog det inte. Okej, jag tar Klara, August, Ebbe, Vilma, Fidde och Emilia. Ja, då är det... Okej, den nästa frågan. Min tur att säga. Jag har bara 3 till frågor. Ja. Så då passar det bra eftersom vi är 3. Som vi är 3. Men den är, vad var det för fråga? Det är väl den 6, 7. Vänta, 1, 2, 3, 4. 7:e frågan nu. Och det är, vad är er favoritglassmak? Min, och man får välja 3 stycken. Choklad. Glass. Men min choklad, jordgubb och vanilj. Din. Och glad gillar jag yoghurt. Jag gillar typ 10, men jag gillar choklad, vanilj, hallon, yoghurt. Nej, du får bara säga 3. Bara 3. Choklad, vanilj och yoghurt. Du har lika som en. Vad är din? Choklad, vanilj och yoghurt. Okej, så alla har det lika. Ja, då är det min. Då är det nästa fråga. Jag ska kolla här. Ja. Nästa är... Har ni... En kommer jag ihåg. Har ni spelat Fortnite förut? Ja. Jag har spelat det många gånger. Yes, I think so. Jo, det här, jag har vunnit massa gånger. Ja. Sista frågan som Alexandra ska säga. Säg en av er. Jag ska snacka med min pappa. Säg en av er sämsta ämne i skolan och ett av er bästa ämne i skolan. Okej, mitt bästa är syd och mitt sämsta är nog matte. Det räcker, det är tråkigt tycker jag. Mitt sämsta ämne och bästa, det är matte, och så de som är mina bästa är svenska. Uggleboken. Svenska, du får ta en.
Uggleboken och svenskan och NTA. Ja, det är mina bästa. Ja, en son är kvar. Och min sämsta i matte. Ja, nu kan jag läsa Alexa. Alex, varsågod. Min sämsta är... Sämsta är engelska och slöjd. Och det bästa är... En egentligen, ja. Men tyst. Idrott och... Jag kunde ha sagt idrott också. Idrottsmatte. Idrottsmatte är hon favoriten, engelska och slöjd. Och hon värsta är... Nej, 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 inte matte. Hejdå! Då säger jag... Idrott och skogen. Hejdå! Idrott och skogen. Hejdå, bröder! Vänta! Vi ska börja med att... Vi ska börja rulla nu och säga hej då till er. Ja, hej då! Lämna mig att prenumerera. Prenumerera. Lämna en liten, liten like och prenumerera. Slå på din klocka, annars får du otur resten. Nej. Annars får ni tur resten av ett. Prenumerera. Men om ni inte gör det så får ni otur resten av ett. Hej då, hej då! Prenumerera. Men, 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 men